det känns ännu som om jag att nu ska jag ikväll tillbaka igen. Och att jag tror att det kommer att ta en par veckor först förrän man blir van. Man har så mycket minnen därifrån att så här efteråt så känns nästan allt bra. Det är det som de flesta säger. Att efter att man har varit där så de minnena som man har så är nästan bara bra minnen. Kompani är väckning! Första gången när man vaknade med att någon med vinklar stod och skrek allt vad de orkade, att första kustkompani är väckning. Så då, men första gången kom ögonen upp riktigt så att det small. Det är nog sådana små saker som jag så hela på det viset tycker att det är så onödigt. Som är allt för tarka. Alltså, vad menar du då? No, med sängen som ska vika så att blåvita dagatäcken som ska vara i rutorna ska passa ihop. Både när den bäddas på dagen och sen när man lagar på kvällen för att man får sova så ska man lägga det en fyrkant som är stor, eller som en pall som alla har. Så ska vikas på ett visst sätt på det. Så nu, som jag tycker inte kanske riktigt hör till någon militären på det viset, men det är väl. Det är något med militär disciplin, det är som de säger. Vi är på 10-35 minuter. K kommer först en hemligt till Sorsa och Hansdal. De flickor som gör, vad heter det, beväringstjänsten, så är ju där med på samma kompani. Så det är lite extra krydda. Inte är det någon skillnad på kön där, riktigt. Nu är det allt samma. Det som vi gör så gör nog det. I början när man kom in, så, eller före man ens kom in och alla fick höra att ja, du ska tjänstgöra. Så var de sådär att va? Och sen ofta sådär att om det är någonting som är eländigt och man själv kanske är på dåligt humör och börjar gnälla emot sig, så sådär, ja men du valde ju att komma hit, du är frivilligt, kan du nu vara, att allt ska ju vara bra. Jag tycker att det går inte att jämföra heller, för man tänker efter att man själv skulle måste föra dit. Så nu har man ju såklart annorlunda inställning då. Förut när man var yngre så kanske man kände att det till och med skulle vara en rolig sak att få dit. Men desto närmare man kom det så kändes det mer och mer motbjudande. Men det är bra att ta något på det viset emot det förrän jag ryckt in. Och så att hela första gången det kändes att jaha, att nu är det nära, så var när garnisonskyltarna kom emot. Hur vi behandlas kvinnor och män så i armén, så upplever jag nog delvis som om vi skulle behandlas annorlunda eftersom vi är frivilligt där. Just kanske det här med på läger med så här duschmöjligheter och sånt här. Att ibland kan det vara så att det faktiskt, att när kvinnor är med på läger så brukar de försöka få det ordnat i alla fall. Nu tetsar vi lika mycket som alla andra, och om någon gör något fel så nu bestraffas vi också precis lika mycket som de andra. Thank you.
lägg det där på bordet. Så där han. Och så delar du kort fyra av mig och de andra sen. Nu vet vi hur mycket du har. Sen när det var kanske en månad. En månad kvar ungefär. Sen började det nog vara nära. Då började man faktiskt känna att snart är det slut. Voittaja fiilis. Mikkehan. Voittaja fiilis. Sarmo Tsensa. Och sen sista veckan så får hon vara riktigt förbi den. Hon var det skönt när hon fick börja gå och blåsa nollor. Att den, när det var slut. Det var nu kommer man, nu vet jag redan nu att man kommer att sakna det. Det är helt säkert. Men just det här, alla människor som har lärt känna att jag har nu också e-mailadresser, säkert 100 stycken som jag har i väskan där. Så att, men att många kommer man ju nog att ha kontakt med. Filisen på topp nu kan man se nu. Det är det här man har väntat på. Det är 270 dygn. Det känns så riktigt skönt. Hemma tar det lugnt några dagar. Sen jobba. Efter sommaren börja studera. Där är planen. Nu kommer jag till skilja en hel del från de här tiderna som har varit här nu. Felix, får man väl säga. Tar jag så mycket annat att säga än det.